Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det är sommar. Och för många betyder det ledighet och avkoppling. Och finns det något bättre då än att varva ner med en god bok? Vi på Siktpodd slappnar inte helt av, kan man säga. Vi har en jättespännande sommar framför oss med exklusiva författarintervjuer. Här i podden ska vi träffa några av de författare vars böcker finns med på listan över de 25 bästa fackböckerna detta sekel. Jag har väl inte missat att i Sikt nummer 5 så har vi skapat en egen kanon, kan man säga. Vi pratar om David Lagercrantz, Göran Rosenberg, Elisabeth Åsbrink bland andra. Nästa vecka drar vi igång på riktigt. Det här avsnittet blir en slags uppvärmning, kan man säga. Jag har besök av Sikts jurymedlemmar Sara Martinsson och Johan Kjellman Larsson. Vi ska ha ett samtal om den svenska fackboken, topplistor och trender i litteraturen. Välkomna till Siktpodd. Välkomna hit, Sara Martinsson och Johan Kjellman Larsson. Sara, du är journalist, författare, rådgivare till bokserien Sikt, skribent i EFN, Finansmagasinet. Johan, du är också journalist, författare, du är redaktör för Sikt. Stämmer bra. Idag är ni här och representerar juryn bakom Sikts lista över de svenska bästa fackböckerna för 2000-talets första kvartssekel. Vilket roligt uppdrag, Sara. Ja. Otroligt roligt uppdrag. Och vi är också levande bevis på att man kan ta sig igenom en sån här stor prestation levande. Ja, för det var det. Vad jobbigt? Ja, både och, men mest lustfyllt tycker jag ändå. Men för att brotta ner den här listan till 25, hade ju några 100 titlar från början och många olika röster som tyckte till och sådär. Men mest lustfyllt. Hur gick juryarbetet till? Ja, vi gjorde det så att vi började med att lista våra favoriter, helt enkelt en slags bruttolista, och sen så tog vi in hjälp från olika håll. Någon slags spjutspets inom facklitteraturen i Sverige skulle jag vilja påstå. Och så fick alla bidra, och sen så tog vi liksom ett möte i taget där vi bråkade och brottades och sådär. Men kul bråkande. Ja, som var då till exempel? Ja, men den här du kan väl inte mena att den här ska vara på topp 10? Jo, då ska jag förklara varför den ska vara det. Okej, det är sånt knådande alltså. Lite så. Fick du slåss för dina... Jag tror att det hände både 1 och 3 gånger att jag sa man kan inte göra en sån här lista utan den här och den här och den här. Och det är någon av dem som blev kvar? Eller? Några av dem blev kvar, men några är inte med. Men så ska det vara också. Det ska liksom vara ett grupparbete. Jag tror det var så för alla faktiskt, och at the end of the day så är det ju omöjligt att göra en sån här lista. Ja, man kan fråga sig varför man gör det. För det finns ju en diskussion även i övrigt om kanon och liknande. Verkligen. Får man göra så här? Man får absolut göra så här. Jag tycker man ska göra så här mycket större utsträckning. Alltså, jag kan bara gå till mig personligen. Jag har älskat listor i hela mitt liv. Alltså, det började väl när jag var 7 år och gjorde listor av mina favorittennisspelare. Typ. Ili Nastase? Nej. Michael Chang. Etta på den listan. Det var den här ettriga amerikanen som aldrig missade. Och sen så to this day så gör jag liksom listor med världens 100 bästa låtar på Spotify och sådär. Ja, den så jag är väldigt... Du är älskar listor faktiskt. Jag tror att människan älskar listor. Det är någonting vi genom att lista saker skapar vi sammanhang, och vi kan förstå den här obegripliga världen som vi försöker navigera oss fram i. Det är liksom, det tilltalar någonting väldigt djupt i oss. Vill ni att jag ska hjälpa?
Den här 25 bästa svenska fackböckerna-listan ska ju absolut hjälpa läsaren som kommer få en mycket trevligare sommar om den använder sig av den som riktmärke för läsningen. Absolut. Men tycker du att läs det här så är ni med liksom, så ni hajat eller? Både att det kommer vara så att har man läst det här så är man med i vad som är de 25 bästa böckerna som har kommit under det första kvartsseklet här i Sverige, så kommer det vara. Men man kommer framförallt få många fantastiska läsupplevelser. Jag hade ju läst några på 25-listan. Jag kan inte undvika att säga att man känner sig lite bekräftad med. Här har liksom supersmarta juryn valt ut. Ja, den har jag läst. Ja, den har jag läst. Så då har jag liksom varit med lite. Exakt. Nej, men jag tror det ska funka som en ingång till litteratur. Återigen, om jag går till mig själv, så många av de bästa böcker jag har läst har jag fått tips om på ett eller annat sätt. Läst, det kan vara bara nu kommande nummer, för Björn af Kleen skriver en text ifrån USA. Han tipsar om någon bok, Bowling Alone, av någon Robert Putnam som jag aldrig hade hört talas om, och blir liksom supertaggad på den. Så jag hoppas att det här ska kunna göra något liknande för de som orkar ta sig an det. Verkligen. Pratar mycket om läskris. Sånt där, kan det? Jag tror att det är en myt. Det är en myt. Alltså, så som jag ser det runt omkring mig, när jag sätter mig på tunnelbanan eller när jag sitter på bussen, jag tycker att varenda person sitter med en bok. Jaha. Och att det blir vanligare och vanligare. Eller så är det så att det liksom, jag får en bekräftelse på att jag har sett det en gång. Då ser du tittar efter det? Ja, men exakt. Men i mångt och mycket så tror jag absolut att det är lite av en myt eller lite överdrivet. För att jag upplever ett jättestarkt intresse för litteraturen. Och vi ser ju också det i reaktionerna på tidskriften Sikt, att de är oerhört positiva och många som längtar efter mer läsning. Ja, och reaktion på listan, har ni fått någon sån? Eller vilka har ni fått? Jag tycker det har varit mycket positiva reaktioner och visst genomslag i media har det varit. Ja, det har ju varit med i etablerade sammanhang. Precis, både kvällstidningar och dagstidningar har skrivit om den, så att det tyder ändå på att men jag tror, som du sa, det finns en mänsklighet i att gilla listor. Man bryter ner, man får liksom en överblick och det är liksom ett lätt sätt att hitta förhoppningsvis guldkorn. Ja, och är man kritiker på en kultursida så kan man ju också använda det för att reta upp sig själv för att få skriva en rolig text. Så att det finns liksom det finns många positiva. Det finns något för alla i den här. Ni landade i 25 böcker, en topplista, svensk toppen. Ska vi gå... Jag tänkte vi ska ta topp 3. Och prata om varför de hamnade där. Och då börjar man ju inte längst upp, utan börjar man på 3:e plats. Ett annat liv, P.O. Enquist. Ja, det är ju, alltså återigen med listor, det går ju egentligen inte. Det är liksom problemet med listan i grunden, att varför har just den hamnat där? Och det är ju väldigt svårt att fånga, förutom att säga helt enkelt att det var det vi tillsammans landade i. Men sen finns det såklart olika komponenter som man kan liksom försvara detta med, så att säga. Ja, gör det. Och det är ju då såklart att P.O. Enquist är en liksom portalfigur inom svensk litteratur i stort. Och det andra är förstås att det är en helt fantastisk bok. Väldigt fängslande, speciell, egensinnig och liksom brutal på många sätt. Men bildande och massa saker. Så den har liksom väldigt mycket samlat i ett verk helt enkelt. Självbiografiskt. Utlämnande. Uppgörelse med alkoholismen. Ja, en memoar över ett liv som på många sätt innehöll en hel del svårigheter. Nej, men det är ju, den där boken det finns också någonting så otroligt imponerande med att det är hans sista bok, eller hur? Visst skrev han en ganska så kort innan han gick bort. Ja. Så att han gör det här liksom ett av sitt hela författarskaps absolut mest
fantastiska gärningar gör en så sent i livet. Alltså det är en stark rekommendation. Underbar bok. Jag ska sträcka mig efter den här. 2:an, Expeditionen. Bea Usma. Ja. Vad säger du? Den är fin. Ja, den är fin. Ja, men den är fin. Ja. Den sticker ut lite bland titlarna på listan, skulle jag tro. För att den har bilder och... Ja. Jag kan inte visa allting här nu, men den är 2:a. Ja, den är ju grafiskt tilltalande. Det är ju en komponent här faktiskt. Ja, det är det. Absolut. Men sen, det har ju skrivits och pratats otroligt mycket om Bea Usma, som jag har fått Augustpriset 2 gånger. För den här gärningen, litterära bragdguldet får man nästan kalla det. För hon har ju varit upptagen av det här i decennier. Men jag tycker inte själva besattheten är det mest intressanta med den här boken, utan alltså hur hon gör det språkligt. Och jag minns, jag lyssnade på ljudboken efter att jag hade läst den. Och det kändes som att jag frös när jag lyssnade då. På hennes expedition. Ja, exakt. Så man är verkligen där. Ja. Här tycker jag var bra etta. Om man nu ska göra en lista. Gäller Thomas, Lasermannen. Alltså, vilken monumental verk. Vilken läskig och vilken bra bok. Jag minns att den kom ju tidigt på kvartsseklet, och jag minns att jag låg och läste den i min studentlägenhet. Jag pluggade till journalist. Så hade den där kommit och jag hade någon tenta jag skulle göra, men det gick liksom inte att lägga bort den här boken, för den är helt hypnotiserande. Samma här. Hur lät det när ni resonerade kring den? Ja, men jag tror återigen att den täcker in väldigt mycket olika saker i ett verk liksom. Alltså det är liksom en Dennis Lehane-thriller. Det är liksom ett hypnotiskt språk som Sara är inne på. Det är en makalös historia i grund och botten. Otäck och sådär. Men sen så är det ju också som undertiteln en berättelse om Sverige. Ja. Så det är också någonting mer än bara en fascinerande historia om Lasermannen. Alltså han täcker in liksom... Nej, det är ju inte bara en true crime. Nej, det blir en bildningsresa för att använda ett Horace Engdahl-ord. Ja, varför inte? Den borde alla... Jag har en kompis som brukar säga att jag läser inte böcker, säger han. Det är inte för mig. Nej. Men jag har läst en bok som är väldigt bra, och det är Gellert Tamas Lasermannen. Den glömmer jag aldrig. Det säger väl någonting möjligen. Vi kommer till en annan bok som en del säger att det är den enda boken de har läst också. Det var topp 3. Alltså, under de kommande veckorna så väntar vår sommarspecial. Det här är ett härligt uppsnack tycker jag, redan känns det så. Några av Sveriges främsta sakprosaförfattare kommer besöka och vi ska prata med dem och prata om hur böckerna kom till och hur det gick och sådär. Jag ska göra nedslag bland de titlarna nu som vi kommer att återkomma till i sommar. Ett jävla solsken, Fatima Bremmer, 2017. Wow. Ja. En fantastisk bok som skildrar journalistpionjären Ester Blenda Nordström. Fatima Bremmer var journalist, eller är journalist själv, men var inte något av de mest namnkunniga namnen när hon gav ut den här boken. Men den blev en sån otrolig succé. Den blev en storsäljare. Den fick Augustpriset. Och den satte inte bara Ester Blenda Nordström på kartan, utan även Fatima Bremmer. Ja, verkligen. Ja. Och det var en lucka, kan man väl säga. Och det är inte jag som hittar på. Men någon sa att det var en lucka i vår historia. Att man inte hade berättat tillräckligt mycket om den här personen, Ester Blenda. Verkligen. Alltså helt bortglömd om det inte vore för den här boken, skulle jag säga. Hon var okänd även för författaren, alltså fram till så att hon liksom började berätta om, eller fick nys om henne så att säga. Men den är ju väldigt tillgänglig bok alltså, och återigen fantastiskt fint berättad, förutom att själva innehållet är intressant i sig, så gör hon det ju också väldigt bra, alltså narrativt och så. Så det är ju en väldigt tillgänglig och
fascinerande bok på samma gång. Och den luckan som fanns i vårat medvetande, många då, och som har fyllt upp här, har ju gjort att jag hör ju ständigt folk referera till den här boken. Och det är den är bra gjord. Den är väldigt bra gjord. Det blev ju en av 10-tals alltså mest uppmärksammade fackböcker nästan. Absolut. Och har given också, plats på listan. Ja, given. Verkligen. Och har också nyligen följts upp med en, inte direkt uppföljare, men ändå en fortsättning där. Fatima Bremmer i boken Ligan berättar om lite mer om Ester Blenda, men också om fler av de här kvinnliga journalistpionjärerna. Coolingarna där. En annan som kom in på listan och som ska träffa i sommar. Och i Wienerwald står träden kvar. Elisabeth Åsbrinks berättelse, omskakande berättelse om den judiska flyktingen Otto Ullman flyr till Sverige, blir bästis med Ingvar Kamprad, Ikeas grundare to be, som då hade nazistiska och fascistiska sympatier. Va? Ja. Det var inte så konstigt att den kom in, tänkte jag säga. Men... Nej, precis. Det har ju gjorts ganska mycket den här typen av vittneslitteratur eller minneslitteratur kopplat till förintelsen, men det är ju ett lysande exempel det här, precis som Göran Rosenbergs på 3:e platsen där. Men det är ju en otroligt fängslande historia som hon har fått tag i. Alltså den är ju explosiv liksom i sin grund sådär. Och den här pojken Otto som kommer till Sverige då, och så skildrar hon berättelsen då genom de brev som hans föräldrar skickar till honom från Wien då. Så bara det hade ju räckt då. Men sen att han blir liksom Ingvar Kamprads vapendragare där någonstans i gränstrakten mellan Skåne och Småland där det väl. Så där han växer upp då sen, det är ju, det också med hans bakgrund då, alltså Kamprads bruna böjelser och så vidare, och krocken där, det blir något i hästväg. En häftig historia, en otrolig historia, och den är sann. Ja, det är ju journalistik, det är ju grävande journalistik det här. Verkligen. Och Elisabeth Åsbrinks författargärning är ju full av ytterligare flera storartade böcker, och man har läst den där och är sugen på mer högkvalitativ journalistik. Ja, nej, den är häftig alltså. Jag sa tidigare, en bok som många säger så jag har bara läst en enda bok. Jag är Zlatan. Biografin som David Lagercrantz skrev tillsammans med Zlatan Ibrahimovic, vår största fotbollsspelare i modern tid. Det där är min favorit på hela listan. Det är faktiskt. Det? Ja, varför det? Jag tycker att det där är en 100% epokgörande bok som lyckas med att både fånga den här fascinerande människan Zlatan, att säga någonting om samtiden och den samtid som han rör sig i, och berätta på ett sätt som verkligen har nått ut så otroligt brett. Den är ett sånt perfekt exempel på litteraturens oerhörda kraft. Liksom. Är det en bra bok eller en fascinerande historia? Ja, men nu är jag lite broken record här, men det är samma sak igen. Alltså det är en otroligt fängslande historia i grund och botten, men sen så gör han det, eller de då, jag vet ju inte, God knows hur mycket Zlatan egentligen var inblandad i detta, men han var ju åtminstone intervjuad, men just, det är båda de delarna som gör det till en fantastisk bok. För historien i sig hade ju räckt långt, men som sagt, den är gjord på ett sätt som gör att den är svår att lägga från sig. Alltså, man kan ju läsa den under en eftermiddag på bryggan typ. Alltså i stort sett. För den är så pass lättsmält då. Men sen finns det också det här återigen med på samma sätt som med Gellert Tamas bok, alltså att det är berättelse inte bara om en person och hans fantastiska resa, utan det berättar ju också någonting om Sverige. Han inledde faktiskt sommarförfattarspecialerna. Då får du fråga honom hur mycket inblandad Zlatan var i manus. Vi ska reda det här. Jag älskar David. Han är så galen och rolig och trevlig. Så det kommer finnas hur mycket som helst att prata om. Om jag får lägga till en sak om Zlatan-boken, så är det att att den var så given på listan, åtminstone för mig då också, och jag tror Sara håller med där säkert, att den var ju,
alltså en bok som skapade liksom en läsrörelse. Det är liksom en gärning i sig, och David har ju själv berättat att hur många som hörde av sig till honom. Det här var den första boken jag läste. Det här blev min ingång till litteraturen. Så det är en otrolig gärning på det sättet. Ja, bredare på det sättet. Som min pappa var ingen stor läsare, men Zlatan-boken läste han och ville diskutera flitigt. Så att den är verkligen... Kan man putta in en sån här trendfråga här då? Kan det komma fler sådana? Det är klart det kan. Det kommer sådana hela tiden. Är det någon som finns nu? Är det någon på gång? Det är någon som skriver den just nu kanske. Ja. Den som betyder någonting mer. Det behöver inte vara den största litteraturen, men det kan vara någonting som betyder och som kopplar till många. Vilken var den senaste sån boken som fick ett sånt brett genomslag? Alltså, på den här nivån så är det ju sällsynt. Alltså, jag skulle säga att det är typ en gång var 20:e år. En annan bok som är med på listan över de 25 viktigaste fackböckerna, sakprosaböckerna. Det omätbaras renässans av filosofen Jonna Bornemark. Det svåraste jag har tagit mig igenom och läst. I alla fall de första 3/4. Vad var det du tyckte var svårt? Svårt för att jag har svårt att ha alla de här ganska abstrakta begreppen i huvudet samtidigt. Försöka koppla det och sen hela tiden sitta och kanske förvänta mig att jag ska förstå mer. Kanske inte måste förstå allt, eller? Nej, verkligen inte. Men hon är ju akademiker. Ja, absolut. En annan. Så hon kommer ju lite från en annan värld på det sättet. Så om vi pratar tillgänglig litteratur så är ju, det håller jag med om. Den är en av de minst liksom brett tillgängliga på det sättet. Men med det sagt så, jag tycker också, alltså belöningen kan vara väldigt stor när man liksom orkar sådär och fasen, jag läser det här stycket en gång till. Jaha, nu. Och så ramlar kanske poletten ner då i bästa fall. Då tycker jag belöning kan vara väldigt mycket större än att liksom scrolla Instagram som kan ju vara utmattande då. Men det är väl det hon lyckas med. Alltså, för mig i alla fall. Upplever du så det hon gör? Det är en väldigt unik och speciell bok det här, eftersom att det är en filosof som använder sig av 1700-tals filosofi för att förklara samtiden i allmänhet och New Public Management i synnerhet. Alltså det är ett sånt otroligt brett steg mellan ursprung. Det är verkligen en liksom saltomortal över historien som hon gör på ett så otroligt elegant sätt. Och på tal om så här böcker som kommer väldigt sällan, så jag vet inte om det har det kommit någon annan svensk filosofibok på 00-talet som har fått ett sånt genomslag. Det tror jag absolut. Har vi ens några sådana filosofer som Jonna Bornemark? Väldigt unikt. Så jag ska säga att du var svårläst på det sättet att den ställer krav. Men du är inne på det, Johan, när man kommer dit och när hon börjar sammanfatta och syr ihop trådarna och hjälper en med det. Då, det är häftigt. Ja, då känner man sig smart. Det tycker jag är en skön grej. Den är, på det sättet är det en fackbok. Mer än en berättande. Mer än Björn af Kleens. Absolut. Men jag tycker den är, när hon blir konkret så är det ju, hon skriver tror jag att 25% av den svenska vårdapparaten, alltså vårdpersonal, alltså består av pappersarbete typ. Jag minns inte exakt, men det är ju många, när det kommer den här typen av konkreta exempel på det här, allting ska mätas, allting ska in i ett Excel-ark, allting ska optimeras, effektiviseras. Jag tror att när hon lägger det på den nivån så är det också väldigt lätt att känna igen sig i det. För att man lever själv i det där hela tiden. Så här. Vart är Excel-arket så att säga? Annars så orkar jag inte riktigt. Det är häftigt. Det omätbaras renässans. En häftig uppgörelse med mätsamhället och mätbyråkraterna, pedanterna. Där hon står på de vanliga, de enkla jobbens sida. De som ska ta hand om människorna. Värdera det mänskliga. Det är häftig. Tuff att läsa, men belönande.
Och vad gör det i sin tur då med samhället i stort? Alltså förlorar vi själen, förlorar vi mystiken, förlorar vi liksom det här som inte går att tvinga in i en kalkyl. Liksom. Ovetandet som Jonna Bornemark säger. Jag ska slänga mig med det lite, tänkte jag, i sommar. Det är okej att inte veta. Det är bra. Bejaka ovetandet. Ja. Flugfällan av Fredrik Sjöberg är en annan bok på den här listan. Jag älskar ju Fredrik Sjöberg. Jag älskar hur han skriver. Varför? Fullständigt skötokig han och rolig och kunnig. Vad är det du och går konstig. igång på då? Nej, hur han blandar genrer och hur han sticker iväg. Men om man bara skulle beskriva den. Det var inte jag som skulle prata om det här nu. Men det här är en favorit. Han skriver om, det är en flugsamlare som bor ute i Stockholms skärgård och så gör han lite kopplingar till olika märkliga figurer i historien. Okej, jag tror jag tar fram en Tintin istället eller kolla på Netflix. Men det är inte så, det drar in, det är något superfascinerande kring detta. Och han är med på listan över de bästa fackböckerna. Ja. Men du sätter finger på det där, tror jag. Alltså, just att det är... För det är inte representativ på det sättet att det är ett väldigt smalt ämne egentligen som han tar sig an. Och han är en nörd på något sätt. Men sättet han gör det på, och också det som du nämner att det är olika genrer som går in i varandra och så. Gör den ju egen och liksom svår att släppa när man väl har börjat och så. Så han gör ju något, han hittar ju någonting där. Är det här vi pratar om, det här med sakprosa, fackbok? Så den här saliga eller osaliga blandningen. Ja, man kan få skriva lite hur man vill faktiskt. Eller? Ja, det kan man få. Och också det här hur man liksom använder de här olika begreppen känns ju väldigt flytande. Alltså jag brukar gilla att prata om sakprosa för att jag tycker att det signalerar den här att det får vara lite glidande och det kan finnas liksom närhet till skönlitteraturen å ena sidan, det kan vara reportage och det kan vara forskning och så. Sakprosa låter väldigt tillåtande tycker jag. Medans här säger vi fackbok och det förstår man ju också vad det är. Ja. Det är de här böckerna som ligger här som på ett eller annat sätt förhåller sig till verkligheten. Och just för att den listan jag gjort och som det juryarbetet jag gjort, det ska jag vilja lyfta lite mer så de som lyssnar och tittar på det här förstår att nej, det är inte rapportböcker där det står saker uppspaltade, utan fackböcker i det här fallet är böcker som driver en framåt igenom och så det är häftigt. Men det här som du nämner eller som vi pratar om med fackbok och vad är det och sakprosa och sådär, och det är ju en stor anledning till att vi vill också göra den här listan för att berätta liksom, det här är facklitteratur och det har ju inte gjorts jag vet att till exempel Expressen gjorde en lista för något år sedan om de 25 bästa svenska böckerna i Sverige under 2000-talet och där fanns det inte en enda fackbok med till exempel då. Så det, rikta ljuset mot det här. Och de litterära priserna som finns i Sverige är ju i väldigt, väldigt stor utsträckning skönlitterära priser. Ja. Det är Augustpriset som har en fackboksklass, men i övrigt så är det ganska tunt på den fronten. Så att att slå ett slag för fackböckerna och sakprosan känns, med tanke på hur otroligt mycket fina böcker det finns, så känns det som en bra grej. Ska jag se om jag hittar, där är den. På tal om skönlitterärt som då är sakprosa och som berättar saker som är sanna och det stora och det lilla. Det här är ju Göran Rosenbergs Ett kort uppehåll på vägen från Auschwitz. Det är nästan poesi. Ja, verkligen. Och den fick faktiskt... Och fick Augustpriset. Ja, men i den skönlitterära klassen. Vilket säger ganska mycket om hur ska vi definiera detta och vad det är vad och sådär. För mig är det ju inget snack om att det är en fackbok. Och jag tror varför det? Berätta. Ja, vi älskar ju att facka in saker. Här måste vi nästan, jag tror man måste ta in någon typ förlagsrepresentant från Bonniers och författaren själv för att reda ut. Men det är en sann historia. Och
mig veterligen så har han ju inte hittat på någonting. Så då är det väl sakprosa, eller? Ja, men så läste jag den i alla fall. Och sen hur Augustpriset jury resonerar, det får stå för dem. Men hur som helst så är det en fantastisk bok. Otroligt drabbande, och på samma sätt som med Gellert Tamas berättar den också en hel del andra historier som inte är kopplat, för man läser titeln, man tänker Auschwitz, förintelsen, och det här blir mörkt och tungt och bara deprimerande, men det handlar ju mycket om Södertälje till exempel, där Göran Rosenberg växte upp. Det handlar om Sverige, det handlar om den är inte bara tung. Folkhemmet kanske. Absolut. Också det här liksom men det är inte bara mörkt, men det är klart det är i skuggan av kriget, att de flydde kriget. Göran Rosenberg måste vara en av dem. Alltså han är monumental. Ja, absolut. Kan man skriva så? Bland de namnen vi har på listan så tillhör han ju de som ligger i det absoluta toppskiktet av att ha ett stort och oerhört rikt författarskap. Ja. Så. Det finns många fler böcker där också som man kan läsa med stor Var det otjafsigt i juryn kring hans medverkan på listan, eller? Ja, det måste vi säga, absolut. Ja. Retorisk fråga. Säg gärna om det inte var. Nej, men topp 3 var väldigt enkelt faktiskt. Och ganska givet. Ja. Så det var mer längre bak som det var så krångligare och sådär. Men nej, den där borde alla läsa. Ja. Den är mästerligt berättad också. Ja, det är den. Och rätt enkel och tillgänglig. Ja, jag tycker mycket om hans böcker, men den griper. Det här är en bok som vi ska prata om nu. Den lever sitt liv. Den håller på för fullt. Stenbeck. Apropå svensk... En biografi över en framgångsrik affärsman. Ja. Av Per Andersson. Apropå new journalism, så är det verkligen ett sånt svenskt exempel på en sån bok också faktiskt. Den är ju, alltså han är ju så otroligt fascinerande i sig, alltså den här näringslivsmagnaten Stenbeck. Det vet vi ju, alla har väl sett de här tv-serierna och filmerna och allt som har gjorts kring honom. Det kom ju en annan bok för övrigt bara för något år sedan om honom, så det är liksom en aldrig sinande Stenbeckström på något sätt av historier och berättelser och sådär. Men det som är speciellt med den här boken, för han var ju inte så tillgänglig, den Stenbeck, utan gömde sig ju i sitt slott och så. Men Per Andersson fick ju en exklusiv intervju med honom, så det gjorde ju mycket för boken också, att han hade den tillgången till huvudpersonen då. Uppdrag som han fick, Per Andersson vet jag, att först göra reportage. Och så växer det till en bok. Återigen, här är en journalist. Visst. Journalister är bra på det här. Och skriva bra böcker som hamnar på listor. Ja, det kommer väldigt mycket fackböcker av journalister, och det är väl inte så att exakt alla som kommer håller exakt den här höga nivån. Nej. Men som journalister och författare så måste vi ju säga att journalister är jättebra på att skriva böcker, eller hur? Verkligen. Sen tror jag inte minst vi. Nej, precis. Obs skämt. Som min dotter brukar säga. Men det jag skulle säga var att det som är tacksamt som journalist är ju att du i bästa fall ute på något slags fält och du gör massa olika saker, skriver artiklar om olika ämnen och sådär. Sen helt plötsligt så får du fatt i någonting som känns, wow, det här var ju faktiskt jättespännande. Så skriver du den där artikeln på 10 000 tecken i bästa fall. Om det inte är sikt, för vi har ju ett mer generöst utrymme än så. Får du helt enkelt känslan av att här finns det mycket större berättelser. Och så tror jag att många av de här böckerna har börjat, de som är skrivna av journalister, att man har kanske haft en reportageidé och sen så har man upptäckt att här finns det mycket mer att berätta.
Jag tror att det också finns en spaning som jag fick av just Gunnar Lindstedt som är med på den här listan. Att det finns en tendens i medialogiken som är att texter i tidningar och tidskrifter blir färre och färre. De tillgängliga rollerna på redaktionerna som att vara så här, den som skriver de långa reportagen blir färre och färre. Vilket innebär att journalister som vill berätta långt, då är det boken som är möjligheten. Liksom. Ja, som du säger, Sikt är ett ganska så ensamt exempel på en tidskrift där det finns plats för att göra en lite större text. Merparten av de här böckerna på 25-listan och bästa sakprosaböckerna de är ju 10 år minst. Sen kommer de lite uppdaterad version. Stenbeck är en sån. Fylls på lite. Det får ta lite tid att bli en klassiker, eller? Sådär. Ja, just det. Nu funderar man på så här, men vadå, har det inte kommit några riktigt bra de senaste typ 5 åren? Är det så det är? Har det blivit... Nej, men det är nog faktiskt så att de måste få mogna lite. Några blir ju direkt avgörande. Diamant, eller hur? Ja, den är ju listan, faktiskt. Ja. Den tyckte jag också. Men de var flesta, alldeles... det får ta lite tid. De ska mogna eller ska visa att de är bra, eller? Det skulle jag tro. Vad säger du? Svårt att säga, tycker jag. Men jag tycker att boken som format visar ju någonstans det här som du är inne på. Alltså i den här uppmärksamhetsekonomin som vi lever i. Så har boken ett speciellt status och värde fortfarande, alltså till skillnad från långa reportage som alltså jag tycker blir kortas mer och inte får samma utrymme i tidningen längre då. Tidningar som krymper också sådär. Det är ju en konkurrens som bara ökar för var dag, känns som. Och det tycker jag man upplever själv också i vardagen. Alltså så här, det här var intressant, men vänta nu fick jag det här på telefonen. Liksom. Men boken har fortfarande den där dragningskraften och överlevnadsförmågan på ett annat sätt. Så bara att vi sitter här och pratar om 20 år gamla böcker. Ja, men det märker man märker ju det som författare också. Alltså jag kan ju regelbundet träffa nya personer som säger men jag har precis läst din bok. Och då är det kanske min första bok som kom för 5 år sedan. Det är ingen som säger, jag har läst den där artikeln du skrev för 5 år sedan. Jag kommer ihåg den här reelsen som du la ut. Exakt, för 5 år sedan. Ja. Exakt. Alla format kanske behövs på något sätt. Men vi gillar ju boken. Vi gillar ju också att det finns någonting att hålla i. Sen kan man läsa på fler sätt och i flera format. Det kommer fler listor från Sikt-redaktionen, vet vi. Och vi har fått hybris nu. Ni har fått hybris. Började bra och sen så bara det skenar iväg. I Sikt nummer 5 finns hela beskrivningen av de som är med på listan över de 25 viktigaste, bästa fackböckerna. Sakprosa som jag också gärna säger. Stort tack, Sara. Tack Johan för att ni kom hit. Tack själv. Och till er som har lyssnat, håll utkik då efter våra författarsamtal i sommar. David Lagerkrans, försten ut nästa vecka. Vi hoppas att det här ska göra lyssnings- och tittningssommaren lite roligare, djupare, mysigare. Kanske lär man sig någonting på vägen också. Ladda gärna ner EFNs app. Där finns mycket mer poddar, program, artiklar. Tack för att ni har lyssnat och tittat. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.